Cool. Jag var jättebra. Jag tappade. Anyone check where we were before we went down? Guldklickar. Så. Ja. Slå mig. Kan jag då? Det var bara jag som gjorde. Okej, tack en. Let's go! Adventure! Woohoo! I know. I'm gonna Die! out of some with this. Yeah. Reloading! It's the spirit of I love it. Damn, you dropped that tin. Okay. Okay, I'm running. Ah! Oh yeah, okay, that's sensitive. Grabbing a shot. Yeah, come on, bitches. Ah! Motherfucker! Hey! Oh, come on! Take it, motherfuckers. Oh, claim it! Oh yeah. Fett vad bättre han var. I don't know what I'm supposed to do. How to song. I did. Oh yeah, I'll see you. Vad gick det? Ah, shit! Just mig! Dude! After this. Nej. Yeah, this is awesome, but spluttering. Ständ in den pussy. Closer. This shit'll help. It's hard to step the stomach. Oh, This shit will help. this button. Yeah, right. Look. Rochelle. Molotov. Nej! Let me out. Grab a weapon. Fire in the hole. Bye. That's one. Oh yeah. Oj, Ducky! Nej! Den kniven bränner mig. Nu vill jag prova det. Skit den! Ja. Bomb. Throwing a pipe bomb. Reloading. Reloading. Ah! Ungefär. For the win. Pontoon boats on the other side of the bayou. Reloading! Klarar And Oh. not. And ready. We gotta Yeah. call that boat over here. No? All right, boat's coming. Why we got guns? Reloading. Rebecca, va? Holy So much shit! Damn, yeah. I'm a turn. Okay. My man. Reloading!
Yeah, the fight there on the... Akkurat. Hva skal du der? Vilken shit är vi för han? Osh! Gör han? Det är awesome. No. Let's go, bitches! You dude! Yeah. Dude! Get in the fucking... Nice shot, coach. Yes. Spit the ghost. Hoppas det var han hoppar ut. Ah, vad dyrt. Vi får pröva. Jag tycker inte kan ska man ut det. Ah, jag kan. Hey, Piper kom ut. Hey, that's not Dude. cool. Seriously. I don't know who started this shit. Du gör det. Stop the friendly fire No. now. Coach? Nick. Time to get going. Ouch. Yes. I'm a reload. Take 50 Reload zombie here. bastard. Oh yeah. Stay on the wall. Visst, näka. Grenade! Reloading. Ah, fuck, Alltså, jag får ont i brunna. Ett pills här. Det är brukt. Ja, tack. Bills. Jag vill ha det. It's gonna last for a bit. Hey, look over there. Vem du? Jag drar den där. Grab it. Ja, exakt. Ja. Och då var bättre. Grabbing some frag rounds. Healing. Jag får gå hemma där. That worked. Dude. Oh, det jockey. Det är en ny som är spelad så här shit. Ha? En ny som är det var ett där riktigt spelade en ny som Åh, ja. Reloading. det är inte gott om det skulle göra inte. I Carly. Ja, det var bra. Reloading. Jag hade ju varit på den här. Super där. Oh yeah. Yeah. Oh, dude! Oh yeah. Die. Try to catch up. Dude. Det är inte alls. Pistol och Jag shit. köpte. Reload. Molotov. Grabbing puke. Puke in the hole. Ja, tack. I'll try this shotgun. Sätt det shit jag störst i. Molotov. Stairs. Oh, bang. Vad är det där för det? Ja, kan det inte. Reloading. That's... Oh, son of a... Vi har ju mer här för. Oh shit, jag fick kom från. Ja, jag har inte tror. Oh, hell no, boy. What you be shooting me? 3 dudes. Jag tror inte får räka för här, bro. Tjocka om räkar over You där. never know. Brotherhood. Brotherhood. Okay, then. Oh yeah. Ah! We see. Ja. Oh no. Annars kör. I love it. Hey dudes. Where är det där från? Kan man räkna med liksom igen. Ska jag stia? Let's get up the ladder. Sniper. Grabbing a bile jar.
What do you do? You deserve it. Bränn the drive nu, man. Ah! You could help that. Fríði! Headshot. Witch och Nuxer och här pipe bomb. Pipe bomb out. Vilka smoke sense? I love my seats. Nah, first. Reloading. Reloading. Det var så långt. Jag ska inte sväva kanske. Good. Nej, reload. Här är han. Där, Levi. Nej. Just had to. Kill it! Kill it! Kill the mother... Oh, it's on the book! Cover the show! Levi! Kill it! Kill them all! Oh, shit, coach! Coach! Jag vet inte vad vi som en man knallar ur min öks. Det kan man inte te. Det bästa går jag från plötsligt i helvete laddar för mig. Watch yourselves. Okej. Jag spytter ut. Akta för det blir. Där, ja, jag vet inte. Nej, Bara grönt. We got to go the right way. Oh yeah! Det kör inte ordla headshot. Hey, can somebody? Yeah, look at this here right now. yeah. Look at this here. Ah, Nästan. Det är inte rätt nu. it's fine shot nu. Att rätt. För in. Att rätt. För in. Ass is inside. För in. You guys aren't so damn bad. Well, looky over here. Ah, no.